Det är ditt fel. Det förstår du säkert. Det är ditt fel att jag drunknade. Se på honom. Se så han kämpar. Nu har du gjort pappa ledsen. Hanna! Nej, du vill vänta. Men varför inte? Du kör väl inte? Nej, nej, nej. Men varför inte? Nej, men oh my god, du är gravid! Och grattis! Jag är inte gravid. Jag vill inte dricka bara. Gå av, kom igen! Tack, det är bra. Ja, men jag fyller ju år! Vad är det som händer här? Jag vill inte dricka, vi vill inte ta glaset ens. Du kanske har problem med alkoholen. Nej, jag har inga såna problem. Nej, du ser, hon bara krånglar och är trevlig. Nej. Men vad är problemet då? Skåla! Jag fyller ju år! Jag fyller ju år! Ja, ta ett glas. Kom igen, 30 är ganska stort. Nu får du väl ge er. Jag ordnar man fest och du vill inte ta ett glas och skåla igen. Jag tycker det är för jävligt alltså. Ojämt, väldigt ojämt. Okej, vad händer här då? Jag frågar henne där, jag fattar ingenting. Hur om vi inte dricker, vi inte ta ett glas och skåla ens. Stämmer det? Ja, jag är spiknykter. Jag ska inte köra, jag är inte gravid. Jag vill inte dricka bara. Ja, vi förstår. Men det verkar lite hetsig. Men jag är helt lugn. Jag kanske skulle ta ett glas ändå. Jag menar så att det lugnar ner sig här inne. Vad skämtar du? Då tar vi och pratar. Och du ska... Men nu får ni väl ändå ge er? Nej, men... Men nu ska du här med ut här. Men... Kör i vind. Snacka om drama queen, va? Så då har vi blivit nekade på West. East. Utslängda från Rich utan att vi ens hade kommit in. Och portade från solariet. Solidaritet. Ja, och nu först åt sidan här på Café Opera. Jag vet inte. Alltså det är sån jädra succé. Ska vi till hotellet nu eller? Du, vi tar en taxi. Spännande. Ja.